Potatis- och purjolökssoppa, det passar perfekt tycker jag den här tiden på året. Potatis- och purjolökssoppa. Exakt det här receptet det gjorde jag och min kompis Filip Fastén för 100 år sedan när vi hade ett program som hette Mitt kök. Och jag har nog inte haft något recept som så många har kommit fram till mig på stan och sagt att de har lagat. Vilket jag tycker är lite tokigt, för det är en helt vanlig potatis- och purjolökssoppa. Fast den är jäkligt god. Det första man ska göra är att skala potatisen. Jag använder en mjölig potatissort. Och det är för att jag vill att den ska just binda ihop soppan lite grann så den blir krämig och god. Sådär. Och sen ska jag hacka ner då potatis, gul lök och purjolök i mindre bitar. Och det som är så bra är att det är en soppa som ska mixas. Och det har jag sagt förut. Då behöver man inte vara så noga med hur man hackar grejerna eftersom det ska ju bara mixas ihop sen. Det är skönt. Jag känner redan nu att det här är som gråtlökar. Så mycket tips för hur man undviker att gråta av lök. Jag har tyvärr inget cyklop, men det är ju väldigt effektivt. Sådär. Och så potatisen också. Ju mindre potatisbitar jag gör, desto fortare går det att koka soppan. Och nu gör jag så att jag sätter på plattan och drar i smöret, så kan det här börja steka medan jag hackar resten. Ingen purjolökssoppa utan purjolök. Det kan vara ganska mycket sand i den här, så viktigt att man tvättar den noga. Och lite vitlök. Jag vill egentligen bara att löken ska bli genomskinlig och sen är den redo för buljongen. Och då har jag tagit helt vanlig färdig hönsbuljongtärning, ner med 2 stycken, för jag ska ha 1 liter vatten. Ser redan nu faktiskt att den här purjolöken var så stor så jag kommer behöva lite mer vatten tror jag. Men det här kontrollerar jag på slutet när den har kokat klart, hur tjock den är och hur krämig jag vill ha den. Lite vitpeppar, lite salt, men samma sak här med soppor, man får smaka av på slutet igen. Lite viskar, det vill jag alltid ha, i princip i allt jag äter. Inte så lite heller. Nu ser jag att potatisen börjar gå sönder, alltså den är mjuk. Och då är det läge att mixa soppan. Sådär, den här soppan tycker inte jag behöver vara helt slät, utan det kan fortfarande vara lite bitar, men ändå semi-mixad skulle vi kunna säga. Nu ska jag smaka på den så att jag vet att den är lagom salt och så vidare. Lite mer salt. Det beror ju lite på hur salt buljongen man har i är. Så det är alltid bra just med soppa att smaka av en extra gång efteråt och inte dra i för mycket salt från början. Jag trodde ju tidigare att jag skulle behöva ha i lite mer vatten. Och jag är glad att jag inte hade i det, för att jag tycker att det här är en perfekt soppkonsistens. Det är egentligen bara för mig att servera den, och då ringlar jag också i lite olivolja för extra smak. Potatis- och purjolökssoppa, det är verkligen en bortglömd klassiker i mitt kök. Men nu är den inte bortglömd längre. Så gott och så varmt.